Idag är det 21 augusti och jag fyller år. Vi ska åka till Göteborg med X-husen och där kolla in Bingolottos sommarkväll. Och nu är jag på tåget till Göteborg. Och jag tror att få åka det nya X2000-tåget. Och nu är jag framme i Göteborg och är dags att kolla in hotellet. Då ska vi kolla in rummet. Det här rummet var stort. Och så finns en dubbelsäng. Inte illa. Det gillar man. En liten minibar har jag här med kaffe, te, vin om man gillar sånt. Och vad finns bakom den här hemliga luckan? Jo, det finns en stol. Det trodde ni inte. Utsikten från hotellfönstret är Göteborg centrala delar. I garderoben finns galgar, strykbräda och ett kylskåp med mer saker som jag kan köpa om jag är törstig eller hungrig. En stor tv-apparat finns på rummet så jag kan kolla på tv. Här är utrymningsplanen och en toalett som är ganska stor och fin. Fin dusch, handfat, glas, ja, allt vad man behöver.
Och innan vi åker till bingostudion är dags för lite mat. Och då är det bara att äta lite mat. Jag har pommes, lite dricka, om du är törstig, en hamburgare och en McFlurry. Mums. Och då är det dags att ta bussen till Askim camping. Vill du vara publik i programmet? Ja, då anmäler du dig i receptionen på campingen. Och nu är jag på campingen och om 3 timmar är det sändning och de håller på att repa för fullt. För att kunna producera programmet, ja då har de en sån OB-buss. Och för att kunna producera programmet, då krävs en kamerol. Programmet spelar med in på Lisebergs camping och programmet kommer tillbaka nästa år och det är det andra året de kör programmet. Sen måste musiken repas. Snart är dags och publiken kommer nu. Kör vi. We'll be right back.
Då sändningen är slut och det är dags att gå till hotellet och lägga sig. Ja, det var en rolig födelsedag igår. Men nu ska vi gå och äta lite frukost. Och man har bara 45 minuter på sig att äta, så man får äta snabbt. Och då var den här födelsedagsfesten till ända och är dags att åka tillbaka till Stockholm och checka ut. Jag hoppas att du gillar videoklippet. Ge dig en tummen upp. Prenumerera om du inte gör det. Klicka gärna klockan. Gillar du filmen, se också då filmen då åker bingolottokryssning. Det här är Alexander Wilhelmsson på YouTube.